Då kommer jag börja och läsa upp en valör. Ja. Och när jag gör det, då börjar tiden ta oss. Okej. Sen läser jag upp var sjätte sekund. Andra var tysta då. Jag ska bara se till att... Ja. Skytten redo. Ja, så gott det kan bli. Ruter 6. Ruter 9. Ruter knäckt. Ruter S. Ruter 10. Ruter 2. Ruter 4. Ruter 5. Ruter 3. Ruter 8. Eld upp. Bra jobbat. Det är ganska bra. Det är vänstra stativet. Du är med på den. Ja, vänster.